Den är väldigt stark. Redan innan man hade honom så hade man ju DNA från förövaren som man hade hittat på kropparna, under tejpen på kropparna. Man hade också fotspår, man hade blodspår, men man hade ju ingen person att jämföra det här med. Det fick man då när man kollade upp de här tejprullarna. Det var två tejprullar han använde. Båda var i och för sig inte särskilt ovanliga, men kombinationen var inte så vanlig. Och så lyckades man då få reda på vilka hade köpt den här kombinationen av tejp i samband med brottet. Och då kom man fram till 13 personer i omgivningarna, och så började man topsa dem. Och fick man träff på nummer 3. Så att då hade man en person att jämföra den tekniska bevisningen med, och den stämde till 100% på honom. Så att bevisningen, vill jag påstå, är väldigt stark. Teknisk bevisning finns det alltså, men finns det något motiv till varför den här mannen ska sökt upp ett par på en gård i Mantorp? Det är det som gör det här fallet så märkligt. Det finns ju inget som helst logiskt motiv som man kan förstå. Han kände inte de här, vad vi förstår. Det finns ingen koppling mellan de här, och det finns ingen anledning till att han just skulle ha valt ut dem. Så det är fortfarande höllt i dunkelt. Varför detta? Och han kan ju själv inte berätta om det, eftersom han förnekar att han har dödat dem. Så att där vet vi inte. Vad vi vet är att den här mannen har varit under psykiatrisk behandling, att han hade fantasier om att mörda människor. Det vet vi, och det är möjligen en motivbild i det. Men varför just de här två, det har jag ingen aning om. Han hävdar att ytterligare en person var med honom i villan där paret mördades. Vad tror du om dem? Ja, det bedömer jag som helt osannolikt. Det är ju märkligt då att om de skulle vara två personer och bara en av dem lämnar spår hela tiden, men den andra lyckas genomföra det här helt spårlöst. Det låter som en desperat lögn. Vad ska han säga? Han är ju knuten till brottsplatsen, så han måste ju medge att han har varit där, för det går ju att bevisa, och då är det ju lätt att dra till med. Ja, fast det var någon annan som utförde själva mordet. Det har vi ju hört tidigare. Det är inte helt ovanligt. Så sent som i Tova-mordet så påstår ju den som dömdes för det att det var någon annan i rummen som hade gjort. Men så att du försvarar ett synvinkel, att man säger att det var en annan person på gården, men att man inte vill namnge den personen. Kan man räkna med att det ska ge något resultat då i rättegången? Nej, det tror jag inte. Alltså, det man gör, alltså, det kan ju vara så. Alltså, det har ju hänt att andra har varit med, att det skulle funnits en hotbild. Så att man måste ju ändå undersöka de uppgifterna. Och man har ju gjort en väldigt noggrann undersökning av brottsplatsen och inte funnit något enda spår av någon annan på den. Så att jag bedömer det som helt osannolikt. Och varför? Vad skulle då ha hänt? De åker dit två personer, men den här 24-åringen får göra allting utom att just döda dem då. Och så åker han iväg, men han får hämta pengar och allting. Men just själva dödandet skulle någon annan ha utfört. Det verkar helt otroligt. Den här mannen är som sagt inte kriminellt belastad sedan tidigare, åtminstone nästintill. Ja. När det kommer till påföljd, om vi nu spelar bandet framåt, ser ni framtiden om man döms, vad kan det bli frågan för påföljd då? Jag tror att sannolikheten att han får livstid är ganska hög, därför att det här mordet har varit så otroligt brutalt, och lidandet har varit verkligen utdraget. Han har ju tejpat dem över ansiktet, hävdar åklagaren, så pass tätt att de inte kunde andas. Och de sitter alltså där och inte kan andas efter att han har tvingat till sig deras bankomatkort och misshandlat dem. Så det här har ju pågått under lång tid. Och för att få livstid så måste det finnas synnerligen grova skäl. Och ett utdraget lidande är ett sånt skäl. Så att även om han aldrig är dömd för något sådana här grova brott tidigare, så tror jag att sannolikheten att han får livstid är hög. Och vad det verkar också en fruktansvärd situation för anhöriga som befann sig i tingsrätten idag. Och nu sitter de ju där och så får de ta del av alla detaljer. En rättegång är ju en ganska känslokall process där man systematiskt går igenom vad som har hänt. Och nu får de kanske för första gången hela bilden, och den är ju skrämmande.